Welcome to the 3 a.m. Lowdown. Det här är så cool som jag vill visa här. Vi är strax utanför Falköping och det är världens liksom ljusstrålar där som sitter ihop, som går liksom connectar här med till andra sidan, och där är det världens halo. Alltså det är helt amazing, och så sträcker sig uppåt och så är liksom connectad med hela himlen och även åt den sidan, och så sitter den ihop med den där ängen där, och så är det som en linje som går så till andra sidan. Alltså det är så himla vackert och kraftfullt alltså. Och så är det liksom hela vägen upp. Världens halo. Jag har aldrig upplevt detta innan. Det är väldigt häftigt att uppleva, kan jag säga. Och det är massa små is- eller snökristaller i luften. Jag vet hur jag skapar detta. Bland annat. Ja, tyvärr kan jag inte göra detta rättvisa, men allt är connectat här. Everything is connected. Really cool. Ja. Yeah. En mäktig upplevelse. Okej. Okay. Jag har i alla fall fått dela det med er, även om det kan vara svårt att se det på bild. Men så häftigt. Like, share and subscribe please. It helps out a lot. Thank you.